Idag gick vi på en riktig beta. Vi åker ju inte rail. Vi har hittills aldrig fyllt i datum innan man går på tåget. Och, men det var en konduktör idag som sa så här: "We have a problem." Så. Okej. Okay. Då fick vi böta det för att vi inte hade fyllt i de här datumen då innan. För vi har ju 10 resdagar på vårt interrailkort. Det var därför jag tänkte att vi ska inte ge någon kontant. Jag tänkte det här är någon så här, han tänker bara stoppa det här i fickan. Men så var det. Han var bara en så här riktig regelryttare. Ja, för jag sa ju också, jag körde det här kortet. Jag vill ha skriftligt på det. Att vi måste böta 50. Då tog han fram det. En paragraf i sin, han hade med sig regelboken. Jag körde också det här kortet. Jag drog kortet, jag är busschaufför och jag vet hur det är. Men jag vet inte, jag sa så här: "I'm a bus driver." Men jag vet inte varför jag sa det, jag hade liksom, det var inget bra argument. Men jag hade ju sagt till dig att du skulle köra det. Ja, du sa det till mig. Säg att du är busschaufför, Håkan. Jag körde det också, men jag förstår dig stilen, för jag var så himla aggressiv. Ja, du är så aggressiv, Anna. Jag kör det liksom, jag förstår dig, du gör ditt jobb här liksom. Och det funkar. Jag fick väldigt mycket respekt för honom när han visade fram, när han visade papper på att de här böterna var 50 euro per vuxen. Men nu ska vi fylla i det nästa gång då. Annars hotar han. Vi fick ändå rabatt. Vi hade 100 euro från början. Du lyckades förhandla ner till 50. Ja. Så det var bra. Men nu hotar han med nästa gång det här händer. För han har satt en stämpel nu och skrivit med bläck i våra interrailpass. Ja. Då kommer det att bli 200 euro per vuxen. Per person, sa han. Ja, per person. Så att vi ska inte... Men vi visste faktiskt inte om det här. Men det här är ju bra för er att veta. Fyll i datumen och ett resdag. Innan ni går på tågen. Ja,